Guldknappen, Damernas Världs Modegala. Det var Odd Molly som vann pris till många fashionistas förskräckelse. Och vi har lämnat alla fulla fashionistas på cirkus. Det var faktiskt några som vinglade lite eftersom det var minimalt med mat, wasabinötter och ganska mycket alkohol. Vi fick med oss en goodiebag, tänkte att vi skulle kolla vad det är i. Reklamtidning. Ett längre i. Odd Molly, här har vi vinnaren. Ja, det var ju lite fina kläder och så. Via Damernas Värld. Ja, men det kanske jag ska läsa. En såpmask i batikmönster. Det kanske ska vara någonting att tävla ut i bloggen imorgon. Ett par rosa flipflops. Seems to be photographing. You take a photo from... No? No, I'm sorry. Really? No, not you. With my, for my friends. We're working. Please. I'm sorry. Really? You don't want to?